Hallå och välkomna till en vlogg med mig. I dagens avsnitt så ska jag åka till Allbike och testa deras cyklar. Så kommer bli jätteintressant. Jag känner lite att klämma på grejerna. Följden på allt hade jag tänkt mig. Så vi får se vad de har att bjuda på. Först ska jag äta lite frukost och sen kommer farsan och hämta mig. Det här hjulet ska stänsas upp också. Så just nu ligger det bara en korv inuti, så jag ska slänga in lite vätska och åka bort till 30K för att försöka pumpa upp det, sno deras tryckluft lite. Vädret ute är on top. En ganska standard frukost som ni ser, typ den tråkigaste som finns, en macka och lite gröt, men det är den som jag brukar köra och det funkar skitbra för mig. Så jag är framme i Alingsås nu och farsan är inne och köper lite fika. Nu ska vi åka bort mot Allbike. Det regnar så vädret är ju optimalt för att testa lite bikes. Så, detta är Emils cykel. Så det här är alltså den som jag kommer köra på idag. Den. En av hans racecyklar, så ska bli jätteintressant att testa hur den känns. Efter ungefär en timmes cykling. Det har varit gött att ta en varm dusch och bli varm igen. Ja.
Då är vi på väg hem efter ett trevligt besök på Allbike där jag har fått cykla med Emil Lindgren i ungefär en timme idag. Testa hans cyklar. Så nu ska vi ta oss hem så vi ses där. Okej, så då är jag hemma igen efter att ha varit och cyklat med Emil Lindgren på Allbike. Som sagt så har jag alltså testat Allbike och känslan var helt okej. Jag tyckte den kändes bra. Det var första gången vi körde. Jag och Emil var ute och körde och vi körde på ett blått spår som är hans träningslinje kan man säga. Ett ganska så tekniskt spår. Jag hade bra flyt och ja, det kändes ungefär som att jag hade suttit på den här cykeln förut, vilket jag inte har. Så det är ett bra betyg. En tumme upp för det. Egentligen inte så mycket mer att säga om det. Tack för fikat. Det var ganska episkt. Nu ska jag och Matilda åka och handla och sen ska vi baka för att måndag är min födelsedag. Jag fyller 25 år. Sen när ni ser den här videon så har jag förmodligen redan fyllt år, vilket eftersom den kommer släppas efter min födelsedag är tanken. Jag vet inte än, men vi får se. Så nu kommer hon, så nu ska vi dra. Hej! Om ni gillar den här videon så se till att subscribe. Nu ska jag ta med Jesper och vi ska gå och handla. Om ni gillar den här videon, se till att subscriba och lämna en tumme upp så ser ni han i nästa vlogg. Ciao!